Ja, vi tycker de är dumma i huvudet egentligen. Dumma i huvudet? Ja. Fan vad de håller på med. Dumma och går så jävla länge. Okej. Du själv då, hur långt har du gått? Ja, jag åker bara bil, ja. Jag går ingenting. Jag går så lite som jag kan. Okej. Ser du den här eller? Ja, så där är en sån liten ölmag också? Jajamän. Fan, det tar tid att odla upp den där. Ja. Från och med första steget ni tar nu så är det ett första steg mot er egen kollaps. Nej, men vi går väl så långt vi orkar bara. Ja. Är du så pass seg så du fixar, låt oss säga, 80 timmar i år? Ja, det enda jag är rädd för det är hjärnspökena. De kan jag inte styra över. Jag är så pass tränad så att alltså min kropp kommer att hålla. Även om jag precis nyligen för 6 dagar sedan knäckte revben. Men det ska inte hindra mig. Smärta är någonting att bara bekanta sig med. Ja, jag är 40 år. Jag är 40 år. Hur många år? 40. Kan du inte säga det högre? 40. Du är 40 år, säg det. Jag är 40 år. En gång till. Jag är 40 år. Och så högre. Jag är 40 år. Man får ju fått en annan livsinställning då efter ett år. En livsinställning? Ja, alltså man får ont efter 9-10 timmar och sen ligger det kvar hela vägen. Fötter och knän och så vidare. Men det blir inte sämre. Men sen slits man ju ner då. Det mals ju ner så att säga. Men... Vad har vi för målsättning i år? Gå längre. Hur långt är det? Ja, 24-40 förra året någonstans var det. Kommer du fixa 30? Ja, kanske. Nej. Det lät riktigt svagt. Jag frågar dig igen. Fixar du 30 timmar? Ja, det gör jag. Ni ser vad enkelt det är att få ett löfte på 30 timmar. Nu lovar du mig 30 timmar. 30 timmar. Ni ser, handen är här. Löftet är här. Vad siktar du på för tid? Över 24. Över 24 timmar, det är lite blygt tycker jag. Ja, du sa 36 för alla som intervjuas, eller hur? Ja, jag får se. Men 24 är en bra början. Var hamnar vi då? Strängnäs. Men Strängnäs, det låter lite sådär som man skulle kunna gå till Eskilstuna när man väl kommit dit, eller hur? Eller hur? 2 nätter. Det skulle vara något. Ja. Jag har gått en natt förut och 2 nätter skulle vara något. Ska vi ha ett löfte nu här då? Eskilstuna, eller? Eskilstuna då? Vi har ett löfte! Vi har Eskilstuna! När jag gick ner mig förra året var det inte kroppen som sa ifrån utan det var att jag hade inte fantasi längre än till, jag hade ju aldrig gjort det här förut så jag visste ju inte riktigt. Men jag tänker så här att, jag menar, om det inte finns någon så här vansinnigt duktig människa som är helt oväntad nu så kommer ju Agna att vinna och hon kommer ju passera förbi här om 72 timmar va? Detta löftet som jag kommer nu ge här idag kommer bli upp mot 36 timmar. Du siktar på att vinna maratonmarschen i år. Jag gör mitt bästa. Ja. Jag hoppas på en tjejvinner i år faktiskt. Det hoppas jag förra året också. Men i år tror jag att det blir det. Du tror på nummer 2, Agnes Russ? Yes. Ja, jag har ju lovat dig 24 timmar så att i år ska jag hålla det. Hur gick det själv då? 9 och... Tillbaka till studion där. Vi går runt Mälaren i 5 kilometer per timme. Hur många har uthållighet för ett varv och sedan fortsätta på varv 2 tills bara en vinnare står kvar på fötterna? Du får inte sova, du får gå. Sedan 2009 har vi gått. Vi sätter rekord nästan varje år. I denna dokumentär tar vi med dig på en uthållighetsresa i smärtans tecken. Välkomna till fotrally. Första kafferasten med vatten. Så du kör kafferastvatten? Ja, kafferastvatten. 11 minuter kvar till start. Vi kommer att vara 202 personer till start. Har vi många här som tänker gå mer än 6 timmar så upp med handen i luften nu. Mer än 6 timmar. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Årets fotrally maratonmarsch har startat. Jag har redan slått det, Marco. Jag känner mig ganska fint faktiskt.
Ett till 129 till vänster. Övriga är till höger. Helt plötsligt så är man mitt ute i skogen och så har fåglarna kvittrar och så. Så är det en massa 200 knäppskallar som går. Just det. Det är faktiskt ganska fascinerande och roligt. Vet du hur många som bröt i natt? Det var förvånansvärt få. Jag tror att det var väldigt många fler som bröt. Förra året så kommer jag ihåg att det var väldigt många så här tappra nybörjare som bröt vid Vårby gård och började nästan gråta sånt de hade. Oj då. Men i år så var det väldigt mycket mer sammanbitet tyckte jag. Det kändes proffsigare och mer välövat. Ja, det blev lite kortare än jag hade tänkt och lite kortare än i fjol, men jag har problem med foten. Vad är det för problem? Nej, men jag har försjunkit främre fotvalv så att den här senan här gör lite ont där. Det gör ont? Och så hade jag ont i hålfoten från början, men det har gått över, men där har jag lite ont. Aha. Båda hälarna är trasiga. Är de trasiga? Ja, nu har jag också fått dit blåser. Sista timmen var vidrig. Du hade siktat på 24. Och nu blir det bara 12? Ja, så jävla dåligt. Är det uselt tycker du? Det är uselt. Det är riktigt uselt. Mår du dåligt nu? Ja. Ångest? Nej, jag är arg. Är du arg? Ja, nu måste du är arg? Men då får jag gå nästa år igen. Hur arg är man då? Jättearg. Är du jättearg? Ja. Okej, så du liksom brister inombords? Ja, lite så. Okej, och det är bara mörker? Nu är det mörker. Riktigt mörker? Bergman, ångest? Ja, precis. Men jag släpper ju med mig. Jag har haft hjärtinfarkt, bypassoperationer och jag har gjort ballongsprängningar och grejer. Så det här är ju liksom mitt hälsopiller. Va? Ja, just det. Och då är 12 timmar en bra dos. Det är det, ja. Ja. Jag tror det. 18 timmar är ju bättre dos i och för sig. Va? Absolut. Ja, så jag kanske ska öka dosen till nästa år. Ja. Men 12 timmar är ju kvar, det är rätt. Ja, för andra året. Med tanke på bypass och allt detta. Och 71 år. Så jag är jättenöjd med min insats, ska du veta. Ja, det kändes att det var asfalt under. Har det varit asfalt under fötterna? Ja, det kändes som det tryckte på hårt här sista timmen. Ja, man får bekänna färg. Det är lite tuffare än man tror. Jag tog nog beslutet uppe vid korsningen här. Ja. Okej. Ja. Så du hade någon liten fågel som sa att nu stoppar vi? Ja, nu var det lite nödbroms där. Ja. Nödbroms? Ja. Det här var ju förutbestämt så att det var skönaste fotrallyt hittills. Det skönaste fotrallyt hittills? Lagom. Okej. Inga problem. Men du lägger av efter 12 timmar? Ja, jag ska ju hem och vila lite och sen åka tillbaka till Strängnäs och supporta. Okej. Och det blir klockan 9 ikväll? Ja. Då har vi ett löfte här nu då. 2 nya deltagare i fotrally. Och då säger vi 4 timmar. Detta var ett löfte vi fick nu här från supporten. Nej, så nej, det är inget löfte. Var det inget löfte? Nej, det är inget löfte. Ja, men det såg ut som ett löfte. Alltså, vi säger det. Ja, vi säger som så då. Kanske får vi de här 2 människorna att ställa upp. Det lät betydligt bättre tycker jag. Det lät bättre. Det lät bättre. Ja, då har vi en deal. Vi kör kanske nästa år. Tillbaka. Kanske kan vi gå med på. Bra. Tillbaka till studion. Tack. Då har vi ett löfte i alla fall. Hur känns det att inte gå loppet själv? Du har ju varit med tidigare. Det är så typiskt när alla kommer gående där nere och man står liksom, nu måste man hindra folk och man ska vara präktig som funktionär och tävlingsledare. Ja. Det är ju då man vill vara på andra sidan. Liksom. Ja, just det. Men har inte du tänkt att sätta ett nytt personligt rekord någon gång? Jo, nästa år. Och vad pratar vi för tid där? Ett varv. 72 timmar? Ja. Och det lovar du nu här? Absolut. Seriöst alltså? 72 timmar? 72 timmar nästa år. 2020? Ja, men då får jag gratulera er all. Tack Thomas. 72 timmar har vi snackat nu. 2020. Tillbaka till studion. Jag missar ju allting. Jag låg ju här och snarkade så att det hördes till Strängnäs. Jaså? Ja. Men du brukar vara morgonpigg ju. Ja, jag vet inte.
Jag även somnar som en stock. Du bor här eller? Ja, jag bor här på gården. Så att... Ja. Hur länge har du bott här? Sedan 1971. 1971? Ja. Annars är pigga och fräscha ut. Strax har det gått 15 timmar. 188. Då ringde jag faktiskt. Snälla, säg att jag kan fortsätta. Jaha, då har vi inte många meter kvar tills vi är på 24 timmar. Det är inte många meter kvar alls. Ni är väldigt tappade. Det är mycket folk som väntar på er inne på torget också. Mycket folk som sitter och tittar på fotbollen som kommer att hylla er. Ni kommer fram precis efter att matchen har slutat. Vad står det i fotbollen? Det kommer vi berätta sen. 24 timmar närmar sig och det är inte alls långt kvar. Ni har alltså 2,5 kilometer kvar. Lycka till! Jaha, då kan jag meddela att det är 24 minuter kvar. Det är mindre än 2500 meter till torget. Mindre än 2500 meter. Vad sägs om det? Det är nästan som en liten tidig julklapp. Då har vi 21 minuter kvar till 24 timmar. 21 minuter kvar till 24 timmar. Och ni är just nu 52 personer kvar. Och så vill jag givetvis att alla här fortsätter efter 24 timmar och sätter nya rekord. Det skulle vara kul om ingen här sätter sig efter 24 timmar som fortsätter. Det hade varit helt fantastiskt. Det är nu någon här som är inställd på att gå mer än 24 timmar, så hand om. Då har vi ungefär 2000 meter kvar. Då kan jag informera om att det är 13 minuter kvar till 24 timmar. Johnny, titta nu in i kameran där och så berätta nu att du kan prata flytande skånska. He just said that I can speak Swedish. Ja, South Swedish menar han egentligen. Och med de orden tillbaka till studion. Agnes så oförskämt pigg ut. Jag träffade henne för 10 minuter sedan. Det har inte gått så lång tid än. Vi tror ju alltid på Lars. Ja, vi har gjort det varenda gång. Men just i år då? Jo, men han är tjockskallig. Har det hänt någonting här ute som är allvarligt? Jag vet inte. Inga skador, ingenting? Vi har ju bara varit här. Ja. Jag har gått och vi har inte haft några allvarliga skador. Inga allvarliga skador? Nej. Okej. Vill du ha några skador? Och plåstra om eller Nej, vi tycker det är bra om alla mår bra. Det är så det ska vara. Annars så kan jag sätta krokben. Ja. Det är ju rekord. Det är ju bra. Ja. Målet var 24 timmar, men kanske 27. Okej, så du tror att hon går vidare? Hon kommer nog gå vidare, fast det är nog slitigt nu. Han har ju sagt att han ska vinna och då får vi se hur länge det varar. Pratar du om Stefan eller? Ja, jag tänkte väl det. Ja, jag tänkte. Vad dum jag var som inte sa att jag hade sett dig innan. Ja, de går ju då, gänget, alltså min Stefan också. Vi har ju 3 Stefan i laget. Ja, ja. Det är enklare. Det är väldigt enkelt när liksom alla är hjälpsamma typ då. Liksom där. Hur ser det ut? Det ser väl jättebra ut. Här är pizza. Jajamensan. Är det... Jag försöker tänka på hålla formen uppe i alla fall. Är det deltagarens mat du sitter och äter upp eller? Det tror jag. Du tar en liten bit själv? Nej, jag har köpt 2. Du har köpt 2? 24 timmar strax? Ja, men det kommer nog gå förbi. Det är nog inga problem. Ja, men han vinner. Han ska väl vinna i år? Är inte det tanken? Har han sagt det? Ja, jag har sagt det till honom. Du har sagt? Ja. Och vad säger han då? Ja. Om 5 minuter
minuter så kommer de över på vår sida. Och då får vi också veta hur många av dem som kommer att gå vidare. Vi vet också hur många som ger upp här. Det som kommer att bli väldigt spännande nu, det är ju att se hur många som kommer att gå vidare. Hur många som bryter just här på 24 timmar. Då ser jag hela ledet med 52 stycken deltagare. De kommer lite längre ner. De kommer snart in här på strandpromenaden. Grattis! 24 timmar! 24 timmar! Det tajpas fötter. Ja, jag skavsår som vanligt. Hur är status? Vilka? Nej, jag tror de ska ha. Skavsår är elände, men det var det förra året med. Ja, hur är status? Är du 100 nu? Jag går tills det inte går mer. Hur är status? Är du five? Ja, men jag har ju gett ett löfte. Du ska vinna, har du sagt? Ja, nästan. Jag har inte börjat gå ännu. Hej då! Kör vi! Kom igen nu då! Kör vi vidare! Men nu går ju, jag måste kolla på det. Ja, då är det bara sekunder kvar. Nu måste börja gå. Det är sekunder kvar. Ni har inte mycket mer tid. Det är bara att gå. Niklas! Ni som sitter ner, ni tänker på att tiden går. Här tar supportzonen slut. Härifrån får man inte överlämna några grejer till deltagarna. Ja, hur känns det? Ja, jag har vunnit en pizza av Thomas i alla fall. Det var det som var viktigast. Var ni överens några stycken om att ni skulle bryta här? Ja, vi två var ju överens om det. Han har ju vunnit lagtävlingen förresten. Den sista timmen gick jag bara på ren och skär vilja. Det bara snurrade i skallen. Varför snurrade i skallen? Ja. Jag tycker att jag har fått i mig energi, salter, dryck, sportdryck och allt. Ja. Jag hade så förbannat ont så att det var... Ja, jag hade gjort mitt helt enkelt. Jag kunde inte be mig ut i natten igen här. Jag hade inte det. Och så sen en till dag som den här. Det här var den tuffaste fotrallydag som... Detta är den tuffaste fotrallydagen du har varit med om? Ja, faktiskt. Utan tvekan. Det var hårt. Vad är det som skiljer detta året från de andra? Det är värme. Är det värme? Ja. Men det har varit varmt. Varvet nästa år? Varvet nästa år. Stefan, hur är det med dig? Ja, det är sött. Men du skulle ju en bit till. Ja, jag gick ur. Jag gick 200-300 meter till. Nej, jag orkar. Du gick 300 meter till? Ja. Då blev det mer än 24 timmar. Ja, var gör det ont mest? Vill du veta det? Ja, det vill jag kanske inte veta. Har du känt att du var på väg ner? Eller? Ja, jag har varit det. Men jag kom ur den dippen på timmar. När var dippen då? 21 timmar. Okej, 21 timmar. Det är bara 3 timmar sedan. Ja, då kom den... Då började den att komma. Okej. Och du bara kände att den smög på eller kom den snabbt? Ja, den kom hela tiden. Ja, det är bra. Okej. Och när gick du ur dippen och kom tillbaka då? Okej. Men hur kändes det att gå in här i Strängnäs? Var det jobbigt? Det var en pass? Okej, du ser ut som att du behöver gå och sätta dig. Ja, jag behöver gå ner. Stefan, nästa år? 36? Vi har ett löfte. Ja. Då har vi ett löfte. Lycka till! Jajamän. Bra. Då blir det pizza nästa år. Ja, vi tar och öl. Jajamän. Och kanske någon bärs till. Ja. Nu får du hem och slicka såren. Har du haft tunnelseende?
Inte det, ja, nästan. Man stirrar bara på fötterna på personen framför en och försöker tajma de stegen. Okay. Så det var så i slutet att du tittar på fötterna och följde dem i takt? När man är nere så gör man så i alla fall. När förlorade du aptiten? Mot 18 timmar eller någonstans, 15-18 timmar. Man måste ju få energi i sig, så då gäller det att hitta någonting du lätt kan äta. Ja. Är det för tung mat så kan du inte svälja ner det. Vad menar du med tung mat? Ja, vissa... För mig skulle det kunna vara hamburgare till exempel. Risgrynsgröt i förpackningar som man bara öppnar och så äter man. Du menar att det är lättsmält och lättuggat? Och det är lite vätska i det också, va? Ja. Har du kört någon resort? Ja. Hur många har du tagit från igår? 24 timmar nu? Jag har tagit 5 eller möjligen 6. Okej. Så jag har tagit magnesiumtabletter. Okay. Vad hjälper magnesium med? Det är mot stelhet, kram. Hur känns det att veta att andra ska lägga av? Går det någon speciell tanke? Så, på ett sätt när man hör tutar och man går in och kollar på hemsidan och säger ja, nu är det 5 till som har brutit. Men på ett sätt så blir det där man känner Men samtidigt så är det ju som i princip alla, om man hör att det är någon som pratar, nu ska jag bryta. Så på en gång så är det flera stycken runt nej men du ska väl fortsätta det. Så det är ju verkligen så att folk peppar varandra för att få folk att fortsätta. Men då är det tvärtom i slutet. Ja, jo. Då blir det... Då vill man att folk ska lägga av. Jo, men lite grann var det också nu i år så diskuterar vi en hel del också. Vi konstaterar att det var så många som var kvar så länge. Ja. För det var ju mer än 50% som kom till 18 timmar. Ja. Och det har ju aldrig hänt förr. Nej. Och jag tror att i fjol hade väl hälften brutit redan före 15 timmar. Eller vid 15 ungefär. Och nu passerar hälften 18 timmar. Ja. Vad är klockan nu? 5:11. Det här är roligt. Nu är det snipers. De kommer strax att gå förbi oss och då öser vi på med lite megafon. Jaha, då är klockan 23:05. Vi är 30 personer kvar i ledet. Hur är läget? Bra. Så. Mår vi jättebra nu? Toppen. Hur många här ska till Eskilstuna? Det är man nästan allihopa. Vad roligt. Supporterzon Strängnäs gick på ett kick. Du lämnade din näs, gick på ett kick. Du lämnade din själ just innan du gick. Men vacker var vägen ut från stan. Vi låg här bakom här, den här stora siden. Ja. Och så bara hör de megafonen när vi ligger ner och de undrar vad fan är det frågan om. Vi blir aldrig gamla, Nej. vi blir bara äldre. Ja. Fast nu är det mörkt, det syns ingenting här. Så här kan man göra. Det kommer bli rena jävla skräckbilden. Eller hur? Så här. Så här. Hur ser det här ut? Ja, ditt ansikte syns. Kan du inte ta den där rakt under dig bara? Det ska vara lite Frankenstein. Jag kommer bara ställa mig rätt upp. Och bara säga tiden. Och önska dem lycka till på vägen mot Eskilstuna. Ja, här har vi klockan till 23:45. Och himlen mörkblå. En sen promenad ut i natt nummer 2. Finns styrkan och viljan, då finns hopp. Ja, det är asfalt och grus och en dåres hopp. I mörker och mil
plågar din kropp när du går på din väg mot ny dag. Ja, det är en hård lektion i ödmjukhet och ett ledsamt farväl till bekvämlighet. 00:15. 26 personer kvar i ledet. Börjar nu. Ja, det är en resa till helvetet tillbaka min vän. En ångestfull tripp som du känner igen. Avklädd och naken där du går. 4 minuter. Då har vi toalettiden till 4 minuter och det innebär att... Nej. Nu kommer han ut! Här har vi toalettbesökaren. Han har vunnit över sig själv. Var det skönt att rensa magen? Ja, ganska. Det var skönt. Och rensa fötterna också. Har du rensat fötterna också? Ja. Okej. Vad är det för fel på fötterna? Ja, de är rätt mossiga sådär. Är de det? Svampiga. Okej, men du fixar många timmar till? Ja, men det gör jag. Det gör du? Ja. Lycka till! Tack. Bra, hej! Du får jag fråga förresten här. Luktar det någonting in i bilen när ni har kört toaletten några timmar? Eller så här 20... Björn, kan du inte svara på frågan? Björn, ja, men det måste du väl kunna svara på. Jaha, jag tittar på klockan här. Det har gått 27 timmar och 15 minuter. Det innebär att vi kan halvera detta för att kunna få fram rätt antal mil. Så drygt 13,5 mil har vi gått sedan sjöhistoriska igår. Fy fan, hur länge ska vi hålla på med detta egentligen? Jag börjar bli trött. Är det mer än jag som börjar bli trött? Ett jävla galande i den här mikrofonen. Är det för att man har en sån stor och fruktansvärd ångest så man kan få ut all ångest genom den här megafonen? Är det det som är syftet? Undrar vän av ordning. Nej, ta mig fan. Nu ska jag tillbaka till den här jävla studion. Fy fan. Vad fan filmar du för? Får jag vinka? Hallå, hallå! Du får hälsa. Ja, får jag hälsa till och med? Hälsa mamma. Ja, jag hälsar mamma och jag hälsar till Niklas som bröt efter 24 timmar. Hälsa dem där hemma. Ja. Hälsa far och mor. Smärtan går djupt, kan knappt röra dig alls. Ja, vad bra. Snällt. Ett snedsteg kan få dig på fel väg. Och på en tom vägren i skärseldens sken, ett möte med dig själv på en ensam väg. Regnet faller som tårar på din kind. Hello, Thomas. And here we have Pontus. Yes. Är de nära? Ja, det är de. Och det är asfalt och grus och en dåres hopp i mörker och mil. Du plågar din kropp när du går på din väg mot ett slut. Vårdkassans ljus i fjärran lysröd. Supporter zon 5 får hjälp i din nöd. Men krigaren, han som egentligen kom på idén om fotrally, han bjuder på kaffe så här mitt i natten. Första loppet vi gjorde var väl 2009. Och vi är fortfarande kvar, både jag och Pontus, i något sammanhang.
Och här kommer kaffet. Blir du av med alla kopparna? Jajamän. Han stupar på sin post. Krigaren, han stupar på sin post. Krigaren har stupat på sin post. Jag bakom de här och filmar ut så vi ska inte synas. Jaha, då har klockan passerat 01.35. Klockan är 01.35. Vi ska jobba ända fram till 9 imorgon bitti, eller? Ja. Så nu sticker vi hem. Det tycker ni. Och vi tänker inte berätta det för någon. Lycka till! Ja, det gör. Sorry. Hej då. Hej. Ja, där är Bergamajan som åker iväg. Vi kan titta på den. Mycket intressant skapelse just för fotlaget. Och med de orden så är klockan 01.40. Skithuset åker iväg och det är dags att åka tillbaka till Stockholm. Tillbaka till Stockholm och till den där studion som alla känner till nu. Var gör det ont någonstans? Under. Gör det ont under? Okej. Hur länge har du känt det? Sen typ 18-24 timmar. Okej. Vet du hur långt det har gått nu då? Lite mer än 48. Lite mer än 48 timmar. Vad är nästa anhalt då? Ja, ingen aning. Klockan är nu 22.05. Söndag. Det är några tycker jag som går med lite skavanker. De går lite konstigt. Ja. Ser ut som att de har kramp. Det ser lite stelt ut. 2 pers verkar ha väldigt, väldigt ont i fötterna eller benen. De kommer nu så vi ska inte prata mer om dem. Men i alla fall så klockan är 22.10, det är söndag. Och vi är på väg mot Grillby, va? Ja. Japp. Tillbaka till studion. Nu är det 5 minuter kvar på toatiden. Vad händer här? Har du missat någonting? Det är någon som skojar. Är det någon som skojar med dig? Höll du på att bryta benet? Ja, men jag hoppar ju runt här och studsar. Oj. Jag ska ju spara. Du ska spara? Ja. Jag har minst 24 timmar kvar som jag ska orka. Hur känns det i ben? Har du fått kramp eller? Ja, något åt det hållet. Okej. De är lite matta, mina ben. Jag har använt dem lite för mycket på sistone, tror jag. Hur länge har du haft krampen? Sen efter Västerås.
Vad är det som har hänt här då? Jag är så pigg i benen så att jag är trött i benen. Okej. Ja, jag har trott 1 minut på toavagnen. Ja. Hur mycket har du kvar av toatiden? 1 minut. 1 minut? Precis tillräckligt för att bygga till i benen. Ja. Tar vi 1 minut från och med nu? Det här är en fantastiskt vacker sommarnatt. Det är en sval vind, det är 21 grader med sval vind. Och det är 6 personer kvar och de är enormt starka allihopa. Det är inga sura miner utan det är bara att gå på här alltså. Är det fyrväxlat idag eller? Det är automat alltså. Helt... Är det bättre liksom eller? Automat? Ja. Nej, jag tycker bättre om växla så här är förvirrande. Vi snackar Grillby. Ja, det är nog idioter Idioter? Är de utsläppta? Ja, eller de borde spärras in efter det här. Du får säga någonting om varje deltagare också. Ja, men jag ska kommentera lite poäng på gångstilarna här tror jag. Poäng på gångstilen? Ja. Jaså? Här har vi då en speciell liten gångstil. Dromedargången tror jag det kallas. Jag har försökt baja bara en gång för 21 timmar sedan. Gissa varför? Här är en mycket stadig gångstil. Han har då en vikt i ena handen som en vattenflaska. Han är skåning. Ja. Här kommer en trippande dam. Hon trippar mycket. Hon har små korta ben. Och därför måste hon trippa mycket. Förbättrat sin personliga rekord. Ja. Här kommer Agne i nattmössan. Ja. Vi har personrekord med 25 minuter på. Jag vet inte namnet. Jag tror det är Charlotta faktiskt. Charlotta. Ja. Det stapplande gången på Lars här då. Han kommer i strålkastarskinn. Man ser bara benen. Ser att benen alla är upplysta. Det är som neonben liksom. Neonben? Ja. Okej. Nu har vi satt namn på dig också. Ja. Neonbenet. Ja. Ja, men det lyser om benen liksom. Ja. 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 Men känns det inte bättre nu? Nej. Ah. Säg någonting. Någonting. Ja, det var bra. Lycka till. Ja, har vi någonting att tillägga? Ja, det är ganska skönt när det är svalt och mörkt. Det är som hemma i Norrland. Ja, fast lite väl varmt. Du vill vila ett slag, ja bara en stund. Men håll leden tätt, ingen chans till reträtt. Att hålla ut och gå har du fått på din lott. Förbi Mariefred med vackra Gripsholms slott. Mot supporterzon 3, du är fortfarande med. Smärtan följer dig nu, den känns i varje steg. Men låt den inte knäcka dig, visa att du är seg. Nytt personligt rekord för Lasse Hagstedt. Om du börjar få kramp, ge djävulen en kamp. Du tar dig en tripp, rätt ner i en dipp. 20 timmars promenad, det är svårt att vara glad. Bit ihop, kämpa på och gå mot Strängnästad. Resan har nått sitt slut, nu kan du andas ut. Fötter bränner som eld och du har bränt allt ditt krut. Hem och slicka dina sår. De är duktiga, 4 stycken in mot Sjöstor ska det aldrig hänt. Hur är det med er? Helt okej. Är det helt okej? Ja, helt okej. Sugen på att gå nästa år? Nej, jag har lovat en väldigt speciell människa att inte jag ska ställa upp på mer, så det gör inte det.
Ja, nu är klockan snart 21. Vi kommer att träffa alla de 4 kvarvarande. Och innan dess så kommer vi gå runt här och prata med lite support. Och lite folk som står här och kikar. Och vi ska också se hur många som tar sig vidare härifrån. Mitt tips är att 3 av 4 kommer gå vidare. Och jag tror att en sätter sig. Du tror inte det? Du menar på att du har mindre än 8 timmar kvar? Ja, det tror jag. Okej. Ja, jag tror att det här är avgörs under natten. Det avgörs under natten? Ja, det är min bedömning. Någonstans bort mot Södertälje? Nej, det vill jag inte säga. Men jag tror att det avgörs under natten. För 2 år sedan gick du ganska långt. Ja. Gjorde jag. Ja. Kommer du ihåg de sista meterna? Ja, jag kommer ihåg det mesta, det gör jag. Det var ju tufft på slutet självklart. Ja. Sen jag brukar säga att bensinen tar slut. Det är energin. Det är, huvudet är inga problem och kroppen, ja det är klart att man är sliten men det är energin tyvärr. Du har ju själv gett upp loppet. När var det du slutade? Ja, 24 timmar vart det Strängnäs. Din adept som kommer här klockan 9. Romanov. Han har ingen support så nu har vi hoppat in. Nu är det 4:e som personen som kör support. Jag har cirkulerat lite runt här. Okej. Vad tror du om hans status? Hans gångstil kanske inte är den bästa än så länge men ser lite trött ut men han är fortfarande på benen. Jag menar, kommer du hit så är det ju någonting i det. Då ser det ut som att det är 2 stycken som är friska. Och 2 stycken som jag tror kommer att stoppa här. Det är vad jag själv tror. Ja, och jag tror Romanov är en utav dem. Det är lite mental barriär att komma härifrån. Om du är trött och du har de andra friska så känns det ju 16 timmar till ens ett rekord där. Ja, just det. Du har gjort varvet. Ja. Det är lätt att börja känna sig nöjd tror jag. Så att, tror jag hoppas han kommer att känna sig nöjd? Nej. Jag hoppas inte det. Men det är, hjärnspöken kan börja, alltså har de inte kommit än men det här är ju en mental barriär att gå vidare. Du har ju ett eget personligt rekord på drygt 50 timmar och, eller vad har du? Ja, 53. Var det 53 och 06? 07. 07? Ja, just det. Okej, för jag vet en kille som försökte slå det igår ju. Det gjorde han också. Lars Hagstedt slutade på 53 och 10. Jag såg det, ja. Så han slog mig. Jag följde ju med honom. Han sov ju hela vägen de sista 2 timmarna. Jag gick och pratade med honom och sen det såg ut som att vi fick plocka han precis innan han föll ner för vägen ut mot fälten. Ja. 2 som var pigga och 2 som såg rätt slitna ut. Men det går upp och ner. Agne var också lite trött vid Sigtuna. Så att det finns ingenting. Det är 4 superstarka personer. Ja. Och, men utgången är ju naturligtvis given. Det är klart att Agne kommer att vinna där. Du fick några timmar? Ja, 12. Ja. Men det var ju planerat. Ja. Har du tänkt att gå längre nästa år? Nej, fortfarande inte. Inte? Nej. Inte mer än 12? Nej, jag ska inte gå nästa år. Du ska inte gå? Nej. Tror du att det blir mer än 80 timmar? Ja, tror jag. Tror en stannar här och 3 fortsätter. Ja, det tror jag faktiskt också. Ja. Men då får vi säga, du kanske får rätt. Och då får jag också rätt. Ja, men då får jag nog inte rätt. När man har vunnit en gång och gått ganska långt, man har gått nästan 90 timmar. Är det en uppförsbacke bara tänka att man ska på det igen? De första 90 timmarna vill man inte göra om. Nej. Kan man kliva på vid 90 så vore det väl en sak. Okej. Ja. Nej, men det är lång startsträcka innan det börjar bli kul. Jag gick 18 timmar och 29 minuter så att jag fattar inte hur de fortfarande kan orka gå. Alltså, det är helt otroligt. Helt otroligt. Så att, själv har man liksom varit hemma och sovit ut i 2 dygn och, men liksom och de fortsätter att gå. Kommer du fixa 24 nästa år? Nej, brorsan han är ju på. Han bara, vi måste ju gå nästa år igen. Men jag tror inte jag gör det. Nej. Det här var 3:e gången och nej, då, ska man upp och köra då man måste ju träna mer. Jag hade ju tränat alldeles för lite, så är det. Så att, satte du personligt rekord i år? Ja, det blev ju då en halvtimme till. Så ja, att säga. Men, det var det jag visste. Ja. Jaha. Men då kan du kanske putsa med en halvtimme till nästa gång. Ja, men det är värt att lida så mycket för en halvtimme till. Ja, på slutet, alltså de sista 4-5 timmarna, då är det inte roligt. Varför det?
Ja, men det är ju ont. Ja. Hur känns det här då? Det är faktiskt en enorm besvikelse. Är det en besvikelse? Ja, det är det. Det kanske låter sjukt, men det är det. Jag var pigg och fräsch, men huvudet tog slut. På vilket sätt? Jag vet inte. Jag tror att det var att jag blev ju sömnig. Så att jag tror att jag började liksom typ så här, gå och sova lite för att samla det har jag krafter. sett många. Men då tappade jag koncentrationen liksom, tror jag. Okej. Då var det ingenting som sa till benen att nu ska vi fortsätta. Då bara släppte det och så var det något som sa att nej, nu är det dags att bryta. Pratar du med dig själv då? Eller Ja, jag vet inte. Jo, det gjorde jag nog. Ja. För någon har ju sagt att det känns som att det sitter en fågel på vardera axel. Ja, jo, men lite sådär är det ju. Ja. Den här djävulen som säger, det är djävulen som säger att man ska sluta. Det är ingen som säger att man ska fortsätta. Hur var ditt samtal här då? Mellan... Ja, det var nog... Ja... Jag kommer faktiskt inte ihåg. Jag var för trött för att kunna återge det. Nästa år ska jag skriva upp det om det händer igen. Fram till Strängnäs så var jag väldigt pigg. Jag kände mig nästan oberörd. Så jag har ju mest gått runt och pratat med folk och sådär. Lyssnade på fotbollen. Det var ju... Vad var det för match? Tysklandsmatch? Ja, precis. Det var ju lite energikick liksom. Då hörde du när de gjorde andra målet också? Jajamensan. Hur kändes det då? Va? Ja, det var rätt. Kändes rätt bra. Då var man ju nästan framme i Strängnäs dessutom. Sen började du gapa och skrika där. Kände du att du var på väg att kunna få den här gula nummerlappen utan att behöva kriga för den? Ja, när jag kom till Strängnäs så kände jag att jag kommer att klara Eskilstuna. Och klarar jag Eskilstuna kommer jag fixa gult. Ja. Men så blev det inte. Jag trodde på dig faktiskt. Ja, det trodde jag också. Kommer du ihåg för något år sedan? Vi var utanför Hennes och Mauritz. Ja, jag tittar på den där filmsnutten nyligen faktiskt. Har du gjort det? Det är lika komiskt varje gång. Okej. Jag glömmer aldrig det. Jag tror att det tillhör ett av de stora minnena jag har. Det är du. Du går in i butiken och så kommer du på att... Vad? Ja, nej just det. Jag tror att ni ropar på mig liksom. Okej. Så vänder jag och går vidare. Ja, just det. Kommer på att det är inte här jag ska vara. Ja. Är du klar, Pejo? Du ska rakt fram, Pejo. När du vann sist, skulle du kunna gå mycket längre än så? Jag tror det. Det går ju inte att lämna några garantier, men jag tror det. Vad tror du på för maxtid innan kroppen tar slut helt? Vad tror du att du är kapabel att sätta tiden? Alltså det är ju sömnbristen som sätter gränsen, tror jag. Men om man lyckas sova på sin toatid, så att man sover 24 minuter per dygn i alla fall. Och gör behoven samtidigt? Ja, det får man göra i diket så att säga. Alltså, bredvid karavanen, så man sparar toatiden till att sova. Ja, just det. Får jag fråga, när du sitter på toaletten där, sitter du med klocka i handen som vibrerar för att du ska kunna vakna igen, eller hur? Nej, alltså man brukar ju be dem att tuta när tiden är slut. Det är någonting som jag tyckt har varit en stor styrka, att jag återhämtar mig väldigt fort faktiskt. Okej. Jag gjorde ju en grej då det året som jag vann, att dagen därpå så var jag ute och jag gick 5 kilometer i normal hastighet bara för att visa att jag kunde. Tror du någonsin att vi kommer att gå förbi 100 timmar? Ja, det tror jag ligger inom det möjligas gräns. Vad är det som händer med kroppen när det blir jättevarmt, 28-30 grader? Vad är det som händer? Alltså man blir väldigt fokuserad på att överleva. Överleva? Ja. På vilket sätt? Ja, man ser till att dricka och man blir kanske lite förbannad så att man får energi. Drickyoghurt tycker jag är väldigt bra. Det är lätt att få i sig och liksom ganska bra näring. Bra för magen. Nej, för jag har hört några här nu som har sagt efter 12-13 timmar att jag kan inte äta mer. Jag är inte ens hungrig. Nej. Vad händer med kroppen då?
Ja, så det var ju det. Alltså, om man gör ju av med energi även om det här är lågintensivt så gör man ju av med energi. Och sen om det dessutom regnar eller så här, då behöver man mer energi för att hålla kroppen varm. Så att magen pajar ju om man äter för lite. Man måste fylla på. Många säger att de känner inte av att de slutar äta. Man kan inte gå på det. Man ska ha en energiplan och man ska följa den. Misstanken är ju att 3 av 4 kommer att gå vidare. De som är kvar tror jag kan passera 80 timmar. Tillbaka till studion. Hur känns det här då? Ja, fötterna kommer och går. Nu kör vi ett varv till. En del i alla fall. En del? En andel, jag vet vad. Men du kommer gå vidare? Ja, man måste ju starta ett nytt varv i alla fall. Jag kommer ihåg att prata med dig i natt. Du var full av energi. Hur är det nu? Ja, halv på energi. Halv? Kanske, men jag är lite hungrig så att... Jag ska ner så bra. Ja, som ni säger här så är det full fart här också. Full aktivitet. Hur är status, Agnes? Det är bra. Det är bra. Det är bra, ja? Yes. Det ska bli spännande. Blir det 72 timmar till? Förhoppningsvis. 1 minut kvar! Då ska alla resa sig på samma rum. Men nu går vi! På nu. Vi ser en 6. Ja. Men det är... Hur luktar det när ni sitter i bilen? Vi märker inget. De vi kör förbi märker. Okay. De tittar lite konstigt men vi märker ingenting. Men nu när du står här då, märker du någon lukt från toaletten? Nej, det tycker jag inte. Har det gått 4 dygn och så har det varit massor med folk där inne? Ja, precis. Det luktar nog. Ja. Jag har inte varit in själv så jag har inte känt lukten där. Ja. Nej, det är bra. Får jag bara fråga, sa du inte från början att du bara skulle gå 24 timmar? Hej! Hur är läget? Det är bra, det är bra. Är du pigg? Ja. Ja, men det är bra tycker jag. Blir det skånsk vinst? Det hoppas vi på. Lovar du? Jag lovar. Du lovar att det blir vinst? Andra plats i alla fall, lovar jag. Ja, sådär. Nu ser du oväntat fräsch ut. Ja. Nu känns det som att du kanske är inne i ett vinnarspår. Det ser bara ut så. Är du en bra skådespelare? Nej. Nu har ju ledet gått förbi här. Ja, jag kan väl säga som så att jag har blivit lite överraskad. För jag sa väl lite grann här att jag trodde att 2 stycken skulle kliva av vid eller strax efter varvningen. Men det var de inte inställda på. Nu kan jag väl säga så att ja, det är väl en person som är rätt sliten. Okay. De andra 3 är förvånansvärt pigga. Så jag tror att det här kommer att hålla på ganska många timmar till. På vilket sätt är Jord tuff? Ja, alltså ja, han är skåning. Vad säger du? Säger du att Skåne är tuffa? Ja, men sen har han ju hållit på med sådana grejer. Jag menar, ja, han har gjort Ironman och han har sprungit Kullamannen 100 miles och annat. Så att, Men du själv då?
Ja, 24 timmar var ju lite ja, det var ju lite svagt i år, men nästa år ska det bli betydligt mer. Du säger att det var svagt i år. Varför var det svagt? Ja, jag hade ju räknat med åtminstone Eskilstuna i år, men det... Varför? Ja, först var det värmen som... och sen när det väl började bli lite svalare och jag pignade till igen, då hade jag väl försummat fötterna, så att... så sen var det lite för mycket blåsare för att fortsätta efter Strängnäs. Men sen pignade jag till. Och då, ja, jag tappade väl lite koncepterna på grund av värmen, så jag gjorde inte riktigt vad jag borde ha gjort. Nu har jag gått från varvningen. Just det. Ja. Sen får vi väl se om jag går ända hem. Då ska jag gå i 5 timmar. 5 timmar? Ja. Fram till 77 timmar. Då är jag hemma i Hallunda. Ja, så du bor i Hallunda? Ja. Okej. Så egentligen hade jag tänkt kolla vid varvningen och sen gå ut och kolla i natt. Men nu kanske ja, vi får se om jag går hela vägen. Jag ska ju ändå dit, så att... Vill du egentligen gå? Ja. Det är inte det att du vill vara lite bekväm med att åka bil hem eller så? Nej. Jag vill kolla ditt steg nu när du går. Lycka till! Tack för det! Tack och hej! Knyp din sko, ställ dig upp och börja och gå. Västerbron i skymningsljus är skön att gå på. Över Liljeholmsbron, ja, allt känns kanon. Nattens mörker tränger sig på, så kall och rå. Borby, Fittja, Norsborg, ja det är bara att gå. Grattis Agnes! Härligt, grattis! Mot supporterzonen, ingen chans extremt långt där. Det var normalt här. Solen börjar gå upp, himlen är klar. Vägen är jävligt lång, men Södertälje syns snart. Men får jag se er i rallyt nästa år? Fredag morgon är här. Vi får 5 Big Mac i starten. Och sen så fort ni är hungriga så får ni nöja hela tiden. Ja, då har vi en deal. Har vi en deal? Ja, vi har en deal. Men vad roligt. Vad bra. Lycka till. Det har vi en deal på. Då syns vi nästa år, grabbar. Det gör vi. Ha det gott. Tja. Så vi. Hej. Vill du inte komma tillbaka och köra en gång till? Man ska aldrig säga aldrig. Nej. Ställ dig upp och börja och gå. Västerbron i skymningsljus är skön att gå på. Borby, Fittja, Norsborg, ja det är bara att gå. Mot supporterzonet är ingen chans till reträtt. Härligt Agne! Solen börjar. Tack så jättemycket.